Välkomna tillbaka till en ny Let's Play här på min kanal. Jag har varit mycket sjuk ganska länge nu. Det har bara kommit gång på gång på gång. Och jag känner att jag ville börja spela en survival. Helt ny. Men tänkte jag kan lika gärna spela in det. Den här sidan ska ha väldigt nära till ett mansion. Woodland Mansion. Så tanken längre fram är att vi ska ta över den och göra det till vårat hem. Och som ni ser nu, jag har bara tagit lite dirt för att komma upp för berget här. Jag har egentligen ingen tid att förlora. Måste dubbelchecka att det där Woodland Mansionet faktiskt är på de koordinaterna som står här. Kommer även att lägga sidan i informationen. Så fort vi är i säkerhet ska visa. Alltså tyvärr är det som i Woodland Mansions och de bra sidsen där de finns nära span är att det är alltid lava i närheten. Så skiten bokstavligt talat brinner ner så fort man kommer dit. Därför kör jag med Firetick Falls. Vilket gör att lava och eld och sånt gör att, eller ja, det blir så att elden sprider sig inte. För det känns lite fel att behöva så här i början få tag i massa hinkar och försöka bli av med lava. Ja. Sen det jag också kör med är Dungeon Counter 100. Vilket gör att det är massa grottor. Alltså normalt så står Dungeon Count på 7 tror jag. Vilket gör att det här kommer bli mycket, mycket, mycket spons helt enkelt. Som sagt, Firetick och sen 100 Dungeon. Och vad ska jag göra? Förmodligen så kommer jag att vilja ha vad heter den nu? Silks. Ja. Själva Ed. Ja. Så att man kan mina upp mobspawns. Samtidigt, jag har aldrig kört med 100 i Dungeon Counter. Så att jag tror att det kommer finnas ganska bra att göra mobfarmer och sånt i närheten. I alla fall. Men vi får se helt enkelt hur det blir längre fram. Passa på att ta lite mat här när det ändå finns grisjäklar här. Och där, jag tror den här kistan var försvunnen. Brukar alltid köra med den här lite gratis saker. Fusk eller inte, det finns i survival så. Ja. Jag brukar mest göra för att få de där två facklorna. Och här nere har vi massa. Massa mys. Och som ni ser direkt redan i span är det värsta hålet. Men vi skulle behöva ta oss till den platsen. Vi kommer inte att gå in i mansionet nu såklart. Det skulle bara leda till att vi tvärdör. Se om jag fixar också. Nu kan man inte ens se den. Nej. Jag ska se koordinaterna är. Ja, som ni ser här. Så har jag satt på false på Firetick. Men det är också det enda. Nu ska vi se. Minus 780. Nej. 760. 2960.
Så har vi dem där. Ska vi se så kommer åt rätt håll. Alltså enligt mig är inte det där jättenära. Nu när jag tänker efter. Men det är i alla fall inte 30 000 block. Så vi får väl se det från den ljusa sidan. För att göra det enkelt för oss så... Jag måste kolla... Yes. Alltså den här serien, jag tror den kommer bli lite laggigare. För... Var det minus? Nej. Det var plus. För att det här blir ju på sätt en custom map eftersom att jag har sett på Dungeon 100. Så den kommer vara lite trögare på att ladda allting. Men ja, det är så det får vara. Vi får hålla utkik efter lite får. Att den här biomen kommer här känns faktiskt rätt bra. För det innebär i alla fall att lämna aldrig sockerrör. för det är ju faktiskt i rätt miljö, tror jag. Och se om vi kan komma runt det på ett smidigt sätt. Det är trots allt nästan... Ja, 2000 block kvar. Och jag har inte sett någon karta eller någonting över det här. Så att jag har ingen aning om vi kör åt rätt håll runt det här berget nu. Men det blir som det blir. Tänkte vi hålla lite utkik efter får. Så att vi kanske kan göra en säng. Som sagt, det blir lite glitchigt. Nu börjar det tyvärr bli mörkt. Det var inte jättekul kanske. Vart har vi alla får? Hoppa i land här och kolla lite snabbt. Kom igen, ladda in. Hallå? Ja. Den har lite svårt att hänga med. Men det blir bättre när väl ställena är inladdade. Det blir som vanligt med avsnitten där väl hamnar på ungefär 20 minuter ish ungefär. Och nu plötsligt är vi inte på väg åt rätt håll längre. Jäklar vad det glitchar. Här har vi faktiskt ett swamp. Där kan man ju faktiskt hitta får ibland. Också förbannat mycket annat skit som vi gärna inte vill stöta på just nu, kanske. Jag tror helt enkelt att vi får köra igenom natten. Men vi har ju kommit ur kursen och kopiöst mycket. Jävla skit. Buggar bra mycket. Vi gör så att jag pausar här medans jag åker båt. Så slipper vi förlora liksom enormt mycket speltid på att jag sitter och åker båt och försöker hitta rätt. Tror det blir
smidigast. Så gör vi. Kommer tillbaka när jag börjar närma mig. Den här sidan är totalt insane. Jag var tvungen att äta lite mellanpris när jag kom hit och pela upp mig för det var jäkla mycket mobs här nere. Väntar du dagen som snart har gått halvvägs igen. Men som ni ser där borta är det en village. Och där är vårt mansion. Hur nice är inte det? Även lyckats få lite slime, för de har massa slime-nissar här nere. Men, nej, vi ska inte gå dit, så var det. Hur ska vi lösa detta på bästa sätt? Ja, fortfarande, det är helt sjukt. Det är ändå 3000 block. Och jag har seriöst hittat noll ull. Jag vet inte riktigt vad som har gått fel, men jag hittade fasen ingen ull i alla fall. Så jag har fått kampa mig igenom dag som natt i... Ja. Jag hoppas att jag inte skrämde hit massa... zombiesar när jag åkte förbi. För här skulle vi verkligen vilja rädda lite... lite bybor. Så egentligen så skiter vi i vad det är för sort och vi bara blockar in dem. Men kom igen, ladda. Där har vi ett litet äckel. Och där har vi också en farmer. Han kommer säkert dö. Nu hamnade musen utanför här. Vi har all sorts mat, typ. Jag har inte lyckats plocka in allt för många bybor här precis. Här inne har vi två. Du är vad? En farmer. Du ska fasen inte härifrån. Och sen tar vi offra en av våra två torch. Sätter här så att det inte blir så jäkla mörkt här inne. Inga hål i taket, nej. Nu är det värsta att jag själv måste ut här. En till farmer. Hur som helst, vi har inte kollat vad som finns här. Det var ju fasen bara skit. Ja. Finns det någon fackla här inne? Nej, jag får bara offra den andra här. För att det här kommer få bli vårt lilla hus. Det är så enkelt det får bli. Vi behöver en dörr. Vad blir det här för dörr? Sån dörr vill vi inte ha. Jag vill gärna se ut. Vad vi har för myskotyper utanför dörren. Så. Sen gör jag som jag alltid gör. Nu gjorde jag inte det ändå. Men vi offrar det där skitträt. Det här är någonting jag typ alltid gör. När jag... när jag tar över en sån här liten by. Men vi kan ju faktiskt behöva en grind också. Grinden kan vi ha. Det var inte grinden. Där låg den. Då kan vi ha den där. Och det där är lite osäkert. Ibland kommer de in där. Så, nu har vi säkrat den här lilla platsen hyfsat bra.
för trevligt. Farmare. Dig stänger vi också in. Så. Nu har vi egentligen det vi behöver. Så alla andra kan vi egentligen bara skita i. Men varför inte stänga in dem vi kan? Men vi har fortfarande ingen säng. Det känns... Det här är inte jätteokej heller. Så. De kan i och för sig komma in där i alla fall. Jaja. Vi har så pass många. Där utan vi farmar i vattnet. Här har vi så kan jag lite bröd om vi vill. Blomma skiter vi. Det här är väl ett sånt hus som har... böcker kanske? Nej, det är inte. Här... skit. Här ska vi faktiskt behöva gå ner och hämta kolen. Här lär vi få ångra. Blir det mörkt nu då? Ja. Nej, men jag tror att den här serien kommer bli riktigt kul. För som sagt, Let's Play är alltid roligt både att följa och spela. Och som sagt, jag har aldrig spelat med Dungeon... Ja. Dungeon 100, kommer aldrig ihåg vad fasen det heter. Här undrar vi en grotta. Inte jättesugen just nu kanske då. Med våra träsvärd och allt vad det nu innebär. Ja, så är vi nakna också. Det är inte jättekul. Men det där får räcka för nuet. För att jag vill hinna upp innan det blir mörkt. Och med den här pickaxen kan det ta sin lilla tid. Och sen kommer det bli jäkligt kul att ta över det där Woodland Mansionet. Så ska vi försöka spara så många av gubbarna där inne som möjligt. Men som sagt, innan bör vi ha en enchantad diamond, skulle jag tro. För vi kommer dö mycket. Och jag skulle verkligen vilja hitta lite får. Vargar, det är bra. Jag behöver ändå får. Och det blir mörkt också. Vi är fortfarande nakna som sagt. Hoppas vi tog tillräckligt mycket sten nu för att kunna göra en setup av det mesta som vi behöver. Mat har vi, en massa bröd. Vargarna blir bra att hålla creepersna borta. Ska vi plocka lite mer här så vi kan... Så det är någon jäkla fluga här. Ja, nej, idioterna vill seriöst gå ut. De kom in någon del. Jag har en dörr här jag också. Så, nu är du typ säker. Vi gör en yxa. Vi gör ett svärd.
Ja, en spade är väl någonting att ha också egentligen. Sen kan vi dumpa in lite skit. Alltså det enda jag hittade typ på vägen hit var seriöst pumpor. Men vi skulle behöva dra igång en liten ugn här. Grilla lite kött. Hur gör man bröd? Sådär. I träverktygen typ ingenting att spara på, men varför inte? Alltså den som håller på att öppna och stänga dörren kan ju gärna typ sluta med det. Så har vi även lite facklor, anser jag ganska viktigt. Kan de spana här inne? Nej. Men vi gör lite mer yta åt oss själva här inne. Kanske skulle göra oss en till kista. Ingen aning om vi ska ha den, men det är alltid något. Det låter som att de är här och bråkar. Vi måste se till att fixa lite iron till nästa avsnitt. För att vara naken är ju inte jätteoptimalt kanske då. Och du är fan dum om du står där på riktigt. Så, vill inte ha dig där ute. Skulle kunna ha en liten fackla här ute också. Försöka få upp lite ljus här omkring. Fan, putta inte ut med ditt pucko. Vart putte fasen är det? Vi skulle kunna ta vår lilla pressure plate och sätta den där. För enkelhetens skull. Men det får räcka för första avsnittet. Ingen aning om vad det här kommer att kallas. Men jag hoppas i alla fall att ni kommer att gilla det här. För det tänker jag göra. Det kommer vara astufft som sagt att ta över Woodland Mansionet. Och ha en by precis i närheten där vi kan börja med att bo, fixa Iron Farm, Village Breeder, allt sånt där kul. För att sen göra ett stort majestätiskt mansion. Det vi skulle faktiskt kunna göra är vi skulle kunna kolla läget där borta. Nu tycker jag dock inte om att fuska. Men vi gör så här. Vilket håll? Var det hitåt eller var det andra hållet? Här känns ju inte som att det är laddat. Nej, det är ett fel håll. Känns inte som att den har loadat särskilt mycket överhuvudtaget. Det var väl på andra sidan träsket om jag inte minns helt fel.
Storkoll. Om du bara kunde ha loadat lite snabbare hade det varit en fördel. Men koordinaterna säger att det borde vara typ här borta. Varför brinner han för? Det är ju mitt i natten. Vi får ta koordinaterna. Det var typ sådär. Och så borde det vara här borta. Det är fint sen att inte hitta tillbaka där vi stod. Där har vi som ni ser. Ligger på en ganska mysig liten plats. Grisar på taket är väl alltid kul. Vi kommer inte att gå in och kolla hur det ser ut där inne. För det känns lite fusk. Men som sagt, det ska finnas en lava lake här under. Den där förmodligen. Som sätter eld på hela huset om Fireteak är på. Tyvärr. Men som sagt, det här kommer vara vårt mål. Vi kommer säkert vara det här mycket och röja runt omkring. Ganska snart. Och så misstänker jag att våran by ligger här. Och det gör den. Men som sagt, det var allt för det här avsnittet. Så tack för att du tittade.